Hej, välkommen tillbaka igen. Det här är det ju 1.9 av rundning, sidan 48 till 51 om du vill följa med i matematik M1C-boken. Avrundning jag ska inte gå igenom, därför att du har det gjort redan i grundskola. Det kan du redan. Men däremot värdesiffror kanske du har inte gjort det i grundskola, så det är den som jag ska gå igenom. Värdesiffror, det finns regler på det. Till exempel från 1 till 9 siffror, de är värdesiffror. Till exempel jag har 4, 5, 6, så de är tre värdesiffror. Okej, och sen om det är 0 är ju väldigt speciellt. Om det är inuti, till exempel 309, då är det fortfarande 3. Men om jag har 390, då är det 2 eller 3. Men oftast är det ju 2. Okej? Men om jag har 390, 0, då har jag definitivt har 4. Därför att den här 0 efter kommatecken är värdesiffra. Men om jag har 0,003, värdesiffra på den är bara 1. Därför den här första här räknas inte som värdesiffra. Så alla som är efter kommatecken är inte. Men däremot 0,300, då har jag tre värdesiffror. Sådana här regler, jätteviktigt att du ska titta. Men till exempel jag skriver 1,09 multiplicerar 10 upphöjt till 3, till exempel. Då tittar jag bara på den här. Jag har tre värdesiffror. Okej? Okej. När kan man använda den här? Jo, när du ska lösa uppgifter, till exempel här. En flaska parfym innehåller 0,045 liter och kostar 128 kronor. Hur mycket kostar en liter av parfym? Så vill jag veta hur mycket kostar det, så har jag 128 kronor per 0,045 liter. Så för en liter så kostar så här mycket. Ska bara ta med min räknare där. Så 128 dividerat med 0,045. Så får jag jättemycket, 2000. 844,44 och sen fortsätter det. Kronor alltså per liter. Men jag ska titta på den som finns i uppgiften. Här är det ju två värdesiffror och här är det tre värdesiffror. Och regeln är att jag ska följa den som är minst. Så jag måste ha bara två värdesiffror i den här. Så det är 2800 kronor per liter. Därför att den här två nollor här är inte värdesiffra om det finns ingen kommatecken efter. Så den här är 2800 kronor per liter. Okej. En annan exempel här. Hur långt springer man på en sekund? Om man springer 112 på 15 sekunder så har vi 112. Det där med 15, alltså meter per sekund. Så har jag 112 dividerat med 15. Så har vi, så kommer du, om mitt svar så är 1,466 och fortsätter det, meter per sekund. Så varje meter per sekund är ju 7, och det kan vi inte ha alla decimaler. Så jag ska titta på den här. Jag har två här, jag har tre här, jag har två här. Så mitt svar måste vara 2. Så det är 7,5 meter per sekund. Så 7,5 meter på en sekund då. Okej? Om du känner dig bekväm den så går du till sidan 48 till 51, 1901 till 1910. Det är inte så många.
Men det är det sista, så går du till sammanfattning, prova test i sidan 55-56. Sammanfattningen 53-54 och sen gör du blandade uppgifter så att du ser om du har fattat hela kapitlet då. Och ses vi till kapitel 2. Ha det så bra. Hej då.